Hejsan svejsan! Hejsan svejsan! Hallå hallå! Som ni kanske ser idag så dricker vi kaffe. Framförallt så är vi inte bara två, utan vi är även tre. Kan ni berätta vem du är? Ja, det är jag som är David Liv. Ja! Nice! Kul. Ja, det är alltså den 18 november. Vi är på Åreskutans topp. Jag har halkat upp hit. Ja. Och nu är planen att vi ska åka lite små åk ner. Felix, Puckelpist-skolan. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens lektion i Puckelpist. Här ja, har vi demonstrerat en liten bild. Pang, boom, sa det. Ja. Puckelpistbacken består av en startlinje här uppe. Pucklar med ett hopp. En landning som är hackad av en spara. Fler pucklar, annat hopp, landning till då, så är fler pucklar, så här kommer mållinjen. Alla puckelpist backas ut så här. Det är alltid två hopp och så landningar och pucklar och sånt. Ja, och bedömningen av puckelpist, den går till så här. Åkningen 60%, hoppningen 20%, tiden 20% utav den totala poängen, som är 100 max. 100 poäng, så då kan ni då således förstå att det är 60 poäng här, 20 poäng här och 20 poäng som finns att hämta. Och den här bedömningen görs då av 7 domare som sitter i ett hus. Och då finns det 5 teknikdomare som alla ger en poäng mellan 1 till 20. Och så tar du bort den sämsta och den bästa poängen och då får du en slutgiltig poäng som är max är då 60. Och sen den här tidspoängen utgår ju då från en formel beroende på hur lång backen är, hur brant den är och sådär. Och då kan du också alltså få 20 poäng om du åker jättefort. Och sen så finns det också de här hoppen. Det finns 2 hoppdomare
som varje kan ge en poäng mellan 1 till 10. Och så lägger du ihop dem och så multiplicerar du det med svårighetsgraden på ditt hopp. Och då får du då alltså en slutpoäng. Och allt tillsammans blir det här de här 100 poängen. Vad man då tittar på, då tittar man först och främst på tekniken. Hur tar han sig ner genom pucklarna? Och om man tittar då hur pass tekniskt bra han åker. Hur pass stabilt denna åkaren åker. Man tittar på armar, man tittar på knän, man tittar på vinklar i pjäxor, man tittar på vinklar var skidorna är, man tittar på en salig blandning av olika saker som till slut då ger ett helhetsintryck. Ja. Och hur fungerar det när man bedömer hopp? Ja, då tittar man på 3 kategorier. Det är svårighetsgraden, kvaliteten, hur du utför det här tricket, hur du landar det här tricket. Man driftar och hoppar. Man vill inte hoppa i det här hoppet här och landa här ut. Det får man inte göra. Det får man avdrag för spårbyte. Utan du ska försöka hålla dig i samma linje så här hela vägen. Och ibland så tävlar vi också i parallell. Och då släpper du alltså en snubbe här, en snubbe här. Så kör man samtidigt så här ner och då så om du vinner ett sånt här åk då går du vidare och så är det så här stegsystem så här så går du vidare här så möter du han så kommer där så blir det ett final i slutändan. Ja, då hoppas jag att vi har fått med det mest väsentliga inom hur puckelpiståkning går till. Vi har fått med oss en liten myskille här. Represent! Som vi inte riktigt visste vem han var i början när vi började gå. Men nu har vi lärt känna varandra och han verkar vara en rätt reko kille. Singling!